Den 10:e säsongen av Hela Sverige bakar. Jag är så taggad för det här. Alltså. Är vi redo att dra igång? Ja! Den som kommer vinna nu kommer ju att få ett förändrat liv. Har du tänkt igenom det här? Nej. Aj, totalt hjärnsläpp. Nej, den var inte på. Jag kan så mycket mer. Det här vill jag äta mer av. Ena vägen till final och sen vinna allting. Hela Sverige bakar. Säsongspremiär 22 september på TV4 och TV4 Play.